Ja, ni såg det nog i tv. Malena Ernman var helt klart chockad efter att ha gått vidare direkt till Globen. Nej, jag trodde faktiskt att det var ett skämt. Du såg verkligen chockad ut. Ja, jag förväntar mig absolut. Jag förväntar mig eventuellt komma näst sist. Faktiskt, ärligt talat. Så jag är det. Hej, det är jättekul. Folk är galna. Hur var det att sjunga igen? Det var, jag glömde bort mest av texten. Men så jag var nog lite chockad. Jag är inte van att vara chockad. Jag brukar finna mig i situationer, men det här var någon. Tänkte jag var, så var det. Vilka tror du är som har röstat på dig? Jag tror att det är körfolket kanske i Sandviken och Västerås har gjort det. Kanske många första gångs röstare. Han är mer chockad än vad jag är. Vi har inte sovit på en vecka. Vi har små barn med oss också, så vi kommer att åka hem och sova. Jag är... Nej, men kyssen piggar upp mig, så nu är jag pigga.